idag ska vi hälsa på ett lite ovanligt ställe när vi ska ut på en liten ö här ute i Mälaren och hälsa på Storsby Logging. Det stämmer, Sara. Och här har jag hittat Oskar Persson. Jajamän. Som äger företaget. Och idag är det också han som är vår chaufför ute i ön. Mycket riktigt. Ja, så vi beger oss. Ja, absolut. Jaha, Oskar. Här sitter vi alltså på en ö i Mälaren. Jajamän. Vad heter den här ön? Den heter Flatgården. Mm. Men det här är inte Mälartrakten, är inte ert normala eller nej, vanliga? Nej, egentligen inte alls. Vi nej. Håller ju till kring Södermanland, runt om, ja. I huvudsak. Vingåker är den hemvist. Utgår från Vingåker, ja. Gör vi. Mm. Och vad är det ni gör här? Man skulle nog kunna kalla det en städhuggning. Ja. Vi plockar bort, eller vi gransanerar mycket granbark, både skadad skog och okay. Gläser isär lite och gynnar övrigt löv och tall och sådär. För att få en lite mer parkaktig känsla. Mm. Härligt, man kan ju förstå hur fint det kommer vara. Ja, men det, jag tror det kommer bli jättebra. Ja. Vad är det för maskin som vi har här i bakgrunden? Det är en Ekolog 580G. Mm. Ganska ny. Jajamän. Ja. Drygt en månad gammal. Ja. Hur funkar det så långt då? Det funkar jättebra. Ja. Det rullar på bra. Det är ju en fördel om det funkar bra när man är ute så här. Inte helt lätt om någonting skulle gå sönder. Nej, då tar det lite tid. Ja. I regel. Ja. Men nej, det funkar bra. Mm. Härligt. Men du, det är din far som sitter här bakom oss och jobbar jajamän. Just nu. Ja. Mm. Ni jobbar tillsammans? Ja, jajamän. Jag har gjort det i 5 år drygt. Mm. Hur är det då? Jobba med pappa? Ja, men det är väl bra, ja. Skulle jag säga. Det är tur när man är fast på en öde ö, höll jag på att säga. Ja, det är bra om kommunikationen funkar. Ja. Är det han som har fått in dig på det här med skogen? Ja, alltså, ja, det har han väl egentligen mer eller mindre. Han började väl köra maskin när jag kanske var 10-15 år. 10. Hur gammal är du nu då? 26. Ja. Det, sånt får man fråga, va? Jag blir inte så kränkt. Nej. Bra. Nej, men det, man vet aldrig. Det är någon annan tar illa vid. Jag tar inte illa vid. Jag tror inte att någon annan kommer ta illa vid av att du är 26. Nej, vad fan. Det är nog okej. Ja, Johan, då sitter vi här i era nya 580. Ja. Ja, det här är ett litet lyft från din förra förare som du körde, va? Ja, vad var precis. Det för någon? Det var en 580D. Ja. Som hade sett sina bästa dagar. Han hade gått 26 000 timmar. Så att, en gammal trotjänare då? Jajamän. Ja. Jajamän. Mm. Vad tänker du främst på nu när du har hamnat i den här då? Och i nya hytten också. Att allt fungerar. Ja, det är klart. Ja. Om man är en så gammal maskin, då kanske den har gjort sig förtjänt av att gå i pension, tänker jag. Ja. Mm. Märker man någonting i prestandan på maskinen och sådär, eller? Vad är de största skillnaden, liksom? Förutom att den fungerar det är ju, då, såklart. Det är ju drivningen är ju helt annorlunda. Alltså, drivlinan i den här, det är ju nog helt... Man är inte... Alltså jag kan inte förklara till och med, alltså, det är ju hästlängder ifrån där jag har varit
kört förut. Ja. Det är väl för väl det, ja. Att det har gått åt rätt håll. Jo, men det är jätteskillnad. Ja. Så är det ju. Men det finns inga så här speciella egenskaper med de här maskinerna som du gillar? Jo, det är ju, det är väl pendelarmarna då, att man har lärt sig fördelarna med ja, ekologsystemet eller vad ska man säga. Ja, och vad är det för fördelar? Det är att du kan klättra på ett helt annat vis jämfört mot andra skördare. Och vi har ju sån terräng, tycker jag, som det kan vara bra och skönt och klättra lite bland berg och stenar. Så. Ja, är det ofta stenigt den är? Ja, det tycker jag. Nej, vi räknar och tittar ju på andra maskiner, men har man lärt sig att köra en sån här maskin och se fördelarna med den här maskin, så tror jag, nej, då fanns det inget annat alternativ. Nej. Men det är roligt att höra för oss. Ja. Det känns tryggt att åka här med dig i alla fall. Gör du det? Jajamän. Vad bra att jag förmedlar en trygghet. Ja, en lugn aura. Ja. Det är väl det som är fri, det är väl det som är härligt med härligheten med att jobba i skogen, att det är kanske lite lugnare och man får jobba vilken tid man vill. Och... Det är väl därför jag har fastnat i det här. Och sen har du fått med dig Oskar i det hela. Ja, det är roligt. När började hans intresse då? Hörde du, han var väldigt liten när hans intresse började, för att han tjatade redan på fredagkvällarna om vi inte kunde åka på lördagen till skogen. Så att... Ja, och då var det bara ställa upp. Ja, pappa fick ge vika, så att vi åkte iväg och körde på lördagen med. Så att, Ja, men det måste väl vara roligt ändå att ni får möjlighet att jobba tillsammans idag? Ja, det är väl roligt om man kan förmedla den erfarenheten man har. Ja, och sen så det, tänker jag, det är få förunnat att kunna få dela ett sånt intresse tillsammans med sina barn kanske. Ja, faktiskt. Sen är det mycket små detaljer i den här hytten som är nytt. Alltså laddmöjligheter och förvaringsfack och sånt. Är det någonting som man har nytta av, eller? Ja, det är bra. Det är bra. Ladda telefonerna behöver man ju inte göra hemma längre. Det är bättre att göra på jobbet. Och utrymmet för att sitta och äta. Brukar du sitta här inne och äta lunchen? Ja, det gör jag. Då bara snurrar du lite ett varv på tolen. Ja. Precis. Vad är det med i matlådan idag då? Hör du, det är nog ris och korvstroganoff. Ja, men det är väl rätt gott. Ja, det är bra mat till. Vi brukar faktiskt fråga när vi är ute vad man får tipsa kollegor i branschen om den bästa maten att ha med sig i maskinen. Vad skulle det vara enligt dig då? Ja, det är en riktig viltgryta med ris. Jaså, är det älggryta då? Ja, eller dovhjort. Jaha, jagar du den själv? Jajamän, jajamän. Har du hunnit testa, lyssnar du på mycket på musik när du sitter här? Ja, det gör jag väl. Det är ju skillnad. Det är ett bra ljudsystem här. Ja, det är det. Ja. Vad blir det då för någonting? Det är nog lite, nej, jag är nog allätare. Det går in det mesta. Ja, dansband? Ja. Hårdrock? Ja, det går. Ballader? Ja, nej. Nej, någon måtta. Ja. Nej, men det är roligt med ett bra ljud. Ja. Kan man höja lite extra. Ja, det vet jag. Jo, det var det. Kanske skulle börja som säljare istället med mina pedagogiska ord här. Verkligen. Va? Ska jag lägga in ett gott ord för dig på Ekolog?